En tom tunna i källaren och inget att dricka. Det är en katastrof. Ja, det menar jag öl. Det vet ju killarna. Killarna! Nej, de har gått hem. Inga öl, då går man hem. Ja, det finns ju annat att dricka såklart. Surmjölk, skyr, enbärsdricka, lingondricka, björksav, vin, mycket dyrt. Mjöd, ganska dyrt. Vatten? Nej, inte vatten. Det är ju ofta smutsigt och förorenat. Och det mättar inte magen. Öl innehåller lika mycket näring som bröd. Ja. Birgitta! Hon är inte inne. Jag ställer den här tunnan här och så... Här, jag smakar lite bara. Kommer tillbaka senare. Nej, öl är den vanligaste drycken. Det dricker man varje dag och det kan vara olika styrka på ölet. Men kanske inte det här. Ibland är det ju avslaget och... grumligt och surt. Man kan dricka så där upp till motsvarande 2-3 liter om dagen till 5-6-7 liter om dagen. Det finns en kvinna i Stockholm som lär dricka 8 liter öl om dagen. Det svagaste, alltså det allra svagaste ölet, det kallas svenneöl. Och det kan även barn dricka utan svårighet. Det borde min kusin dricka, men det gör han inte. Ketil! Jag tänker... Du är ju berömd för ditt öl. Du är ju fastighetsägare och allt. För jag kommer tillbaka senare. På tal om fastighetsägare och fastighet. Titta på det här fantastiskt stiliga stenhuset. Det har kostat flera hundra mark att bygga. Och byggherren på medeltiden, han... Under vår tid så måste man hålla alla byggarna med öl. Det kan vara upp till 5% av arbetskostnaderna som går åt till öl. Man blir ju torr i halsen när man bygger. Ja, nu kommer vi till kryddningen eller smaksättningen. Då har man använt till exempel, man använder push, enbär, kvanne. Men det bästa är humle. Har du humle? Nej, bönderna odlar humle. Bönderna måste odla humle, det står i lagarna. Humle ger ölet en bättre smak och det gör också att det håller sig bättre. Är man fastighetsägare som Ketil, då kan man brygga sitt eget öl. Då har man bryggstol och man kan anställa en kvinna som brygger öl, en bryggerska som har hand om själva bryggningen. Men ofta köper man ju in torkad malt från bönderna, det är ju mest praktiskt. Så kan man sälja av ölet om man nu inte dricker upp allting själv. Och då kan man till exempel öppna en liten källarkrog så kan folk komma och dricka. Har du en källarkrog? Nej, bagare, det har du inte. Du bakar bröd, du har fullt upp. Vill du smaka lite av Ketils öl? Det är gott, jag tror att det är gott. Jag kommer tillbaka senare. Ja, det är gott. Jag höll ju på att glömma en sak. Det är ju så att vi köper in tyskt öl också från de tyska städerna. Hamburg, Rostock, Einbeck, Lübeck, Danzig. Det Danzig-ölet. Jag börjar känna av det här. Jag tror det kommer från Danzig. Det kallas Prüssingen. Det kommer med de stora koggarna som lägger till vid Kogghamn. När isen går upp i april eller maj, då springer man ner till hamnen och tänker på det goda tyska ölet. Det är ju starkare. Det är ju starkare, annars skulle du inte klara resan hit. Och tänk om det är kaputt när du kommer hit och man måste slänga ut tyskt öl. Det vore en katastrof, det får bara inte hända. En liten sak. Man bör inte bälja i sig, alltså dricka våldsamt. Det är ohyfsat. Bälja, det kommer från bälgläder säck
som kan ha varit då där man har förvarat just öl. Någon som bäljar i sig tyvärr, det är min kusin. Jag får lov att... vad gör du i skåpet, kusin? Nu ska jag smaka det här. Vill du smaka? Du är nog tröttare än jag.